Ja, ah, falukorv. Jättegott. Är det resten från igår? Va? Inte falukorv? Jo. Jo, Ulf, jag vet att vi har bra pris på falukorv, men man kan göra annat än att steka den. På ica.se kan du planera hela veckans meny, så sparar du pengar och varierar din kost. Vi kallar det billiga veckan. Ulf, billiga veckan. Precis.